De senaste dagarna har manifestationer ägt runt på flera håll i landet organiserade av en grupp som kallar sig Folkmusiker mot främlingsfientlighet. Här ser vi några bilderna från de samlingarna. De vill distansera sig mot Sverigedemokraterna vars partiledare fick stor uppmärksamhet när han var folkdräkt i samband med riksdagens öppnande. Och demonstranterna vill också markera att folkmusik inte har något med främlingsfientlighet att göra. Frågan är folkdräkt ett uttryck för svensk nationalitet och hur nationell är folkkultur och folkmusiken egentligen? Vi har två gäster att debattera det här idag. God morgon och välkomna. Lars Farago, du är förbundssekreterare i Riksförbundet för folkmusik och dans och Mattias Karlsson, riksdagsledamot och ledamot i kulturutskottet för Sverigedemokraterna. Först Lars Farago, varför dessa protester? Ja, det är ett antal ungdomar som är väldigt, väldigt upprörda att vår kultur som lever, vår kultur som är så stark just nu, att någon ska behöva tycka synd om det. Och de har tagit och skrivit ett fantastiskt manifest, Knätoffsmanifestet, som jag tycker alla ska ta del av. Som vill att man ska betrakta det här som en levande kultur som förändras i tiden. Som tycker att det är väldigt viktigt att alla kommer till tals i en sån här kulturdebatt. Att det ska inte behöva vara så här protester för att de och vi som arbetar med den här kulturen ska komma med i televisionen. För det är alldeles för sällan som vi är med här. Så vad är det Sverigedemokraterna gör som ni och de vänder sig mot de här protesterna? De gör en skillnad mellan den mångfald som lever i Sverige och de nya traditioner som har kommit hit. Och de gamla traditioner som har funnits här jättelänge. Men rent konkret, vad är det som är fel tycker du som Sverigedemokraterna gör? De vill ju förändra hela kulturpolitiken på ett väldigt konstigt sätt. Så att vi tycker att vi behöver mera pengar. Där är vi överens. Men vi vill inte ha det på bekostnad utav de som utövar andra kulturers traditioner. Mm. För vi ser det som att tack vare att de finns så lever den svenska kulturen mycket, mycket mer. Mattias Karlsson, vad säger du om den här argumenteringen? Men det är ju så att kulturpengarna växer inte på något särskilt träd. De måste ju tas ifrån andra områden i samhället, välfärdsområden, vården, skolan, sjukvården och äldreomsorgen bland annat. Och därför så måste man göra prioriteringar för det första. Och då har vi valt att prioritera det som vi betraktar som traditionell svensk folklig kultur. Därför att vi tycker att den har varit eftersatt, den har varit förlöjligad. Den har inte fått komma till sin rätt, trots att det finns ett väldigt starkt engagemang. Den är väldigt levande som du säger och det tror jag är en viktig del av vår identitet som folk. Lars Farago, vad säger du om det? Ja, alltså jag tror också att man måste se att svensk folkkultur är många kulturer. Det finns en del som görs och kallas svensk folkkultur som är löjlig. Det dummaste som sker är att man drar alla över en kam. Vi behöver ha kvalitetstänkande när vi ger kulturstöd också till svensk folkkultur. Vi behöver också se bredden och ge stöd till bredden när det gäller svensk folkkultur. Men Sverigedemokraterna drar alla över en kam. Och det är det som jag tycker är upprörande. På vilket sätt menar du att de drar alla över en kam? Vad är det som är så fel? Alltså, vi måste kunna se nyanserna. När vi talar till exempel om svensk folkkultur, så jag har svårt att säga att den är svensk, för jag tycker den är nordisk. Jag tycker gränsen mellan Värmland och Norge är ganska irrelevant om man tittar på kultur. Skillnaden mellan värmländsk kultur och kultur i Sörmland kan vara mycket större än vad det är mellan Värmland och Norge eller mellan Sörmland och kanske Finland. Så att nordisk kultur tror jag är ett bra begrepp om vi talar om den här kulturen. Mattias Karlsson, hur svensk är kulturen? Vad är din syn på det hela? Självklart så är det så att det har skett ett kulturutbyte med våra grannländer under århundradenas gång. Det är ganska naturligt. Inte det bra men om man nu ska se en nyans då så säga så att för den sakens skull, för att vi har haft ett kulturutbyte med våra grannländer, säga att men då kan vi lika väl också, ska vi ge statliga medel, vi ska med statliga direktiv och propåer se till att aktivt stödja alla världens kulturer med svenska skattemedel. Det tycker jag är en väsentlig skillnad. Men all världens, det händer ju här i Sverige, kulturen som finns precis, här i Sverige. Precis, men det är det handlar om väldigt mycket. Det vi har fått kritik för och anledning till att då företrädare för den svenska folkliga kulturen går ut och protesterar mot att vi vill ge dem mer pengar, vilket är en rätt absurd situation. Och också i vissa fall gått ut och sagt att det finns ingen svensk kultur, säger då företrädarna för den svenska folkliga kulturen.
Det är ju att vi har sagt att vi vill, förutom att satsa på den svenska folkliga kulturen, också dra ner stödet till mångkulturella kulturyttringar. Varför då? Därför att just det, vi tycker att man måste prioritera någonstans, så vi vill framförallt prioritera den svenska folkliga kulturen, det som har rötter här sedan hundratals år tillbaka, som är en del av vår identitet som nation. Mm. Men borde ni inte läsa på? Alltså, mångkulturen får ju inget stöd i Sverige. Det finns inget stöd till mångkultur i Sverige. Och svensk kulturpolitik har verkligen misshandlat mångkulturen. Där tycker jag att de politiker som tittar på det här och som säger att vi har en mångfald i Sverige borde verkligen skärpa sig. Alltså, vad man har gjort är att man har, under en kort tid har man ändrat begreppen. Först heter det invandrarkultur, sen heter det etnisk kultur, sen heter det världskultur, så heter det mångkultur och nu heter det interkultur. Och vilket ord man använder så ger man inget stöd. Så att det där är fånigt att dra ner på. Om du ska dra ner på mångkulturen, om du ska dra ner på mångkultur och ge det till svensk kultur, då blir det inga pengar. Vi tycker att man ska öka stödet både till mångkultur och till svensk kultur. Det är det som berikar den svenska kulturen. Det är lätt att säga om man inte har något helhetsansvar för politiken och ekonomin att man ska öka till allting. Så men hur mycket pengar ska du dra ner på det du säger, det stämmer ju inte. Om du tittar på direktiven till Statens kulturråd till exempel, så är ju regeringen väldigt tydlig med att inte kulturellt perspektiv, som du säger, eller mångkultur, då, ska prioriteras inom alla kulturella verksamheter. Man har ökat stöd till exempel till mångkulturellt centrum och en massa andra verksamheter. Så att, visst finns det ett stort stöd till mångkultur. Och det vill inte ni ha kvar, det är till och med tvingande från regeringens sida. Men mångkulturellt centrum arbetar framförallt med forskning och information. Den levande mångkulturen i Sverige, den levande mångkulturen som lever här i Sverige, har inte fått ökat stöd. Det har ju mängder med invandrarkulturföreningar. Just nu så har man dragit in 10 miljoner som man hade på Kulturrådet för uppföljning av det som heter Mångkulturåret, som inte alls handlar om mångkultur. Det har man dragit in och därmed så minskar stödet till mångkultur med 10 miljoner. När man talar om interkultur, då pratar man om utbyte mellan Sverige och andra länder. Har ingenting med det du pratar om som handlar om mångkulturen här i Sverige. Mattias Karlsson, kort svar på det. Ja, precis, du sa ju själv nyss att man har bytt begrepp från mångkultur till interkulturell verksamhet. Och det betyder också det som tidigare kallades för mångkultur. Mm. Att man har dragit ner stödet något ifrån mångkulturåret när man satsade enorma resurser på att främja utländska kulturer i Sverige. Det är väl bara någonstans naturligt. Man satsade inga enorma resurser under mångkulturåret. Var har du fått det ifrån? Vi får stanna där. Tack så mycket för att ni kom.